Goddag vännen. Sitter du här framför min dator och Facebook och kollar in lite olika saker. Lilla dockan ligger på sin hylla här. Jag skrev på Facebook men jag vet inte om det försvann. Men jag måste bara säga det att jag tycker det är fruktansvärt det som händer i världen med vad det gäller djur, misshandel och djur, lämna djur, överge, bara överge dem, skit i dem, flytta, du klarar det själv. Smällar i munnen som de gjorde i Mexiko på en stackars hund. Katter som stympas, misshandlas, ja, alltså listan kan bli så lång. Jag blir så bedrövad och jag blir så ledsen i mitt hjärta. Om ni bara visste vad jag känner, det är fruktansvärt alltså med det här med djur. Själv har jag ju två katter då som jag har tagit hand om. Det är Frida och Felix. De var hemlösa, kom hit ner. Jag tog hand om dem, steriliserade dem, chippade dem, vaccinerade dem. Och de har ett paradis. De är som två hundar. De följer med som två hundar. När jag är ute och ropar efter Frida, hon kommer springande. Hon är långt, långt borta och hör min röst. Hon kommer springande som en galopphäst. Felix likaså. Han har tagit efter henne. Och det värmer mig så otroligt mycket det här med mina katter. Alltså det är något av det bästa som har hänt mig. Jag älskar dem överallt annat. Tänk om folk som tar till sig djur kunde verkligen värna om djuren och tycka att jag skaffar mig ett djur, jag älskar djur, jag tycker om djur, jag vill ha det här. Och inte tro att det är någon jävla egendom som man kan behandla hur som helst. Självklart kan man bli irriterad, man kan bli arg på både hundar och katter. Men det är ju skillnad på att bli arg och ja, vara fruktansvärd emot dem. Det finns ingen överhuvudtaget logik är det i mina ögon. Jag hoppas verkligen att den här världen ska göra det bättre för alla djur. Jag önskar det av hela mitt hjärta alltså. Skaffa inte djur, kära vänner, om ni inte tycker om djur. Det är ingen leksak, det är ingen egendom man har som man kan slänga ut när man är tröttna på den. Tänk, nu ska jag ligga med mina barn. Nej, jag var trötta på ungarna nu, de är så besvärliga, nu slänger jag ut dem. En normal människa gör det inte så. Oj, förlåt, jag måste klia mig i ögat här. En normal människa gör det inte så på det viset. Nej. Och jag hoppas alla kan sprida detta budskapet vidare. Så skulle jag bli jätteglad. Tack så mycket. Nu ska ni få se på lilla Frida här. Frida som ligger på hyllan här. Här är min lilla kvinnliga kandidat, lilla Frida. Hon ligger här och myser med mig. Ni ser vad hon njuter. Åh, lilla gumma. Det är pappas tus, är det. Åh, pappas lilla hjärta är det faktiskt. Hon är så fin, så fin. Så titta på hur söt hon är. Hon ligger på sin hylla som pappa gjort. Hon och Felix turas om att ligga där. Nu säger vi godnatt. Och önskar alla en fortsatt trevlig vecka. Så hörs vi och ses. Kram på er alla. Hej då.